på svenska. Välkomna då till avsnitt 2 i min serie på Dual D Gaming Extra. Mitt namn är David, även kallat UFO, även kallat idiot av vissa. Jag ska spela Spore, som är en gudsimulator där man skapar liv från grunden. Nu har jag precis kommit ut ur vattnet här. Och mina barn här runt omkring mig, de ser ju att vår varelse är ju det bästa som Gud någonsin har skapat, kan man säga. Det roliga med det här när man skapar egna varelser, det är att de får liksom egna rörelsemönster beroende på hur man sätter benen och så. Så nu har jag gjort en liten boll med lite ben. Äta frukt vill jag inte göra. Jag är ju köttätare, jag ska ju slåss. Så vi kan hälsa på våra grannar här då. Undrar hur de ser ut. De är ju jätteäckliga små insekter. Hello! Vem är det här? Du har träffat på en ny art. Vill du göra dem till vänner eller fiender? Det här ska ju bli mina vänner, för att det här ser jag det. Att det här är ju mina homies. Social attityd klickar jag på här nere. Och sen väljer jag sjung, nivå 1. Kontrollen har nu utvecklats till att bli något mer som är mer World of Warcraft liknande. Att man har en liten panel här nere och sen att man klickar runt sig på olika förmågor. Så ser ni mätaren längst uppe som visar hur det går med min vänskap. Nej, det gick inte! Dela på att äta upp dem här istället. Utrota dem helt, för de är ju ganska små. Ja, du ser ganska god ut, så nu ska jag äta upp det. Om inte annat, dra upp mig först. Nej, men jag måste slå honom. Jag glömde klicka. Jag trodde han skulle sköta dig själv, som i World of Warcraft. Kom igen. Åh, jag fick han. Yeah! Äter vi upp den här jäveln då. Så. Göttans! Paningsrop, hör där. Jag tyckte den var ganska god den här. De andra, de sprang iväg. De blev så rädda för mig. Så nu är det jag som är herren på täppan. Ska jag bajsa i ert hus här? Nej, det går inte att bajsa. Det vore kul. Nere till vänster så ser vi kartan. Och huset är ju mitt bo, om man säger det. Nu är pappa hemma. Hur mår ni, mina små barn? Mår ni bra eller? Ni ser jävligt fula ut. Så att hoppas att ni mår som ni ser ut. Jag drar väl vidare här. De här sjunger. Vad är det här? Små apor? Jag skulle vilja utveckla lite läppsång. Okej, jag ska alltså ligga med mina egna barn här. Men det blir skitbra. Där! Den ska vi... Yeah! Panikdansen! Den blev en liten bebis. Så, lägger vi ett ägg. Och i det ägget ligger en ny varelse som jag får utveckla nu. Rivarfisk, det lät ju bra. Alltså, ätklo, jag tyckte det stod ätäcklo. Här kan vi se vilken nivå de är på att sjunga och så vidare. Bit, bit. Den där munnen var ju rätt snygg faktiskt. Vad kostar den? 25, 25, 25. Då tar jag den. Men jag tror jag ska utvecklas till att vara på två ben här faktiskt.
Oj, vad? Jag ser ut som att det är kissnödig. Dra lite smala ben här, tror jag. Men jag ska ta ett par andra ben överhuvudtaget. Vart har det där då? Där var det. Och armar kan man ha det också. Om man väljer att inte ha några ben så kommer han hoppa fram som en liten boll. Den här grodan boll. Oj, vad gör jag? Just det, sen kan man dra ut den här och få lite mer knoter. Så där ja. Och här nere ska jag självklart ha mina ben. Ta de här. Shit, vad snygg den blev. Så, så vrider jag lite så där, ja. Jättefin den här. Så. Det ser ut som någonting taget ur typ Tom och Jerry, en sån här stor bulldog. Greppare. Nej. Vad är det här? Sprakel. Mysbjörn eller öron. Där ögonen var ju fint att coola, de här små prickarna. 10, 72. Då ska jag satsa på lite... Vad fanns det för munnar? Fanns det ingen som kunde sjunga jättebra? Nej, det får jag samla upp då. Jag måste ju ha något mer att attackera med. Charma. Det vore ju för rätt bra. Smyg, hoppa, charma, hälsa! Det kan det vara bra att ha. Jag tar en skalbit i röven här då. Där. Den har två skinkor där. Shit. Den är ju för snygg. 50 spänn kostar en arm. Det har inte råd med. Vad var det mer jag skulle ha? Jag skulle ha någonting att slåss med, ja. Spotta, slå, hälsa. Morgonstjärna där, ja. Det verkar ju rätt bra. Slåsksmygare. Storma. Nej, något mer för sån här horngrej, tror jag. Slå nivå 2. Kan man på knäna, kanske? Eller, jag vet. Självklart! Vad fan trodde jag? Nice! Nice, nice! Det här är inte så barnvänligt spel, men det går bra. Provkör kan jag göra det. Vi ska se hur han går. Ja, han går jättesnyggt. Han lutar liksom hela huvudet och ska svänga. Ja, det är en fantastisk skapelse jag har gjort här. Det gröna är ganska nice. Åh, oh, här fanns det lite mer mönster. Vad är det här? Den värsta fjällen. Vad är det här? Ganska så läskig gubbe. Vad håller han på med munnen? Den här då? Gula. Den här gillar jag. Den var äcklig, den tar vi. Så! Nej, vi kan ta en... Så går det! Det här, mitt vapen att sitta just där, det är inte mitt fel. Nice! Nu har jag lärt mig att slå! Slå! Slå, jag kan slå! Jag kan slå!
Vi har ju en granne här bakom också. Den måste jag ju besöka. De här då. Joruja. Hopp. Hello. See you later, shitlords. Här nere skulle finnas någonting. Det är små, små... Ja, vad kan det vara för någonting? De har taggar, de verkar rätt farliga. Man kan ju hälsa på dem i alla fall. Rasande rytande, den vill jag inte ha. Klicka på en och sen tar jag att jag ska... Man ska ta den minsta i flocken i sig, har lärt mig. Men det är ju typ den här. Och där ligger en massa skit, det vill jag ta. Yeah! Ett öga! Till grej. Ett till öga. Och jag ställer grann som det förra. Det är inga mer ögon här va? nej, ta den där jäveln och sen tar vi och sjunger sen. La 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 la. Jag tror att jag måste sjunga fler gånger till andra varelser. Den tar vi då. La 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 la. Men jag vill inte ha ett öga, du har ju tre olika ögon. Åh, jag blir förbannad. Ta den där då. La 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 la. Boing! Så, är jag kompis med dem nu? De är mina allierade. Du kan hela dig i deras bo. Trevligt. Trevligt, trevligt. Hopp! Vad gör vi nu då, grabbar? Ska vi ner i vattnet, kanske? Bada! Det är fint det här. Jag ser ut som en vattenballong. Jaha. En mun. En superköttätande mun. Det kanske man skulle ta. De här då. Ska man sjunga? Jag måste ha några allierade. Jag kan ju äta upp allihopa. Jag ska äta upp dem sen, när jag fått dem som vänner, såklart. För att jag är ju en jävla backstabber. Sjung! Jag är lite seg i hjärnan, som ni kanske märker. Oj! Den här taggen ser ganska äcklig ut faktiskt. Jag fick en större hjärna. Det behövs nog om man ska fylla ut den här bollen. Jaha! Jag har en plats för en flockmedlem. Nice. Jag ska se om jag kan hitta lite olika grejer. Där har vi en sån här super... lik. Ett superlik som ligger där. Öga deluxe. Nej, det är inte ett öga man får. Utan det står här uppe till vänster står det vad man får. Då hänger jag med. Jag är ju dum i huvudet. Frågan är om jag ska ut på mer upptäckarfärd här. Jag går ner till den sista frågetecknet för kartan. Jag tror att man springer snabbare också om man har typ mer ben. Det är bra snygg det där alltså.
har vi lite delar. Ja, ät då. Giftsena. Tjena grabbar, vad gör ni flott? Jag ska bara hämta lite grejer här. Taggknä ska jag hämta. Och vad ska jag hämta mer? Jag ska hämta... ingenting. Hepp. Där kom det, lårfint. Fast de här skulle jag vilja äta upp. De har 10 liv, vad har jag? 19. Ja, men då tar jag och käkar upp dem. Slå! Kom igen! Yeah! Yeah! Ska utrota er från jorden. Eller, vad heter planeten? Dual Planet from Hell. Så. Nej, men jag tar väl de här också då. De har ingenting att leva för ändå så. Nej, spring inte! Ägd. Fick jag ben? Greppare fick jag. Och vart är ni sista då? Sista små gubbar, där har vi en! Ska utrota hela familjen. Ät då! Sådär ja. Är det någon mer? Eller har jag utrotat hela släktet? Ja, det har jag! För den dödskallen på kartan. Trevligt, trevligt. Tjusigt, tjusigt. Då ska jag gå och utvecklas lite här. Utvecklas som människa. Tjenare, tjenare! Hej! Jaså? Lite parningsdans, yeah! Lite parningsdans deluxe! Jag blev helt fast i spårporren. Jag tror jag ska flytta på den här för den såg lite för hemsk ut. Det blev en viking istället. Eller satan! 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 Jag ska... Nej men du! Hur mycket pengar har jag? 149. Ta bort den där. Här har vi lite mer armar, ja. Ben, lår, fint. Hastighet 1. Det är samma där då. Vad kan jag greppa för någonting egentligen? Slå. Jaha, man kan slå så, ja. Det vore ju lite coolt faktiskt. Men då ska jag ha några mer vanliga armar. Den här musten... Ja... Där tar vi. Sätter den typ där. Så här ser man ut i Scooby-Doo när man är en typ varulv eller någonting. Och han har knölar på hela armarna. Och det här blir svinbra. Där var ju fina. Ja! Åh, nice. De låter olika också.
Så. Vad har jag gjort? Vad har jag gjort? Hej hej! Hej hej! Hej hej! Åh! Den blev ju skitbra! Kolla skinkorna! Fy fan vilka snygga skinkor! Ja, det blir svinbra det här. Lite mer vapen tror jag minsann. Jag skulle vilja ha vapen. Där har vi det. Sabelarm. Vi hade ju fri massa händer här som man kunde slå med. De jag har där. Jag kan slänga bort det. Fummeltumme. Posera. Här vi slår nivå 2. Ja. Det är sådana jag vill ha tror jag. Gangnam Style. Kan hålla så här. Den här hållningen är ju lite skum alltså. Nej, jag kunde inte hålla mig. Jag var tvungen. Nej, vad äcklig den blev där framme! Nej, så här kan jag inte ha. Usch! Svans! Hur fan? Hur går det här till? Så här kan jag inte ha. Kutrygg kan man ha. Ja, men det här! Så här, ja! Det här blir jättebra! Fan, går av armarna! Vad händer med munnen? Helt körd. Så, ja! Nu fick jag ett huvud. Ja, men det är ju en väldigt vacker skapelse, måste jag säga. Vapen! Morgonstjärna! Bröstvårter! Eller på knäna? Ja! Knäna! Eller kan man sätta dem på armarna? Där kan man sätta dem på armbågarna. Eller i huvudet. Balls of steel. Knäna är ju rätt coolt att ha på faktiskt. Kan jag jätteavlånga tankar här, så är jag. Klubba! Hopp! Ja, men det här blir jättebra. Det är som att han håller i 2 kaktusar. Ja, men det här blir svinbra. Vi kör på det här. Hej! En ny medlem i familjen. Har du också i kaktushänder? Ja! Lära dig storma. Då gör vi det. Peter stormare. Sådär. Yeah! Nu är det natt. Det är någon komet av något slag. Eller måne. Du, nu blir vi anfallna här. De är asura. Snälkat! Nej!
Yeah! De har inte en chans. Vart tog de vägen? Kom då! Kom då! Hur går den? Där är den. Man anfaller inte min familj. Oprovocerat. Ostraffat med det. Kick his ass, Seabass! Oj, nu dör jag snart. Dör jag. Hjälp! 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 Hjälp, nu dör jag! Oh, två mot en, det var inte snällt. Jag skulle tagit med mig en allierad. Åh! Oh. Den nyfödde blev dödad. Vad händer nu då? Nu sticker de. Hej då! Jaha. Ett ägg! Vad händer, yo? Vad händer? Vad händer, bror? Du, din art migrerar till ett nytt bo. Jaha. Då ska jag alltså navigera till mitt bo. Helt sonika. Hur gör jag där då? Drar jag. Lämnar jag er för gott. Era små svin, otacksamma jävlar. Kommer jag att tro att ni kan... Aj! Nej! Bit! Jäklar vad snabb den var när de sprang in där. Det är farligt här i planeten Dual Planet from Hell. Jag skulle ju i och för sig behållt lite skydd på gubben. Nu tog jag ju bort stjärtlapparna fan. Det var ju inte bra. Här ligger någonting. Segmentben. De ser jätteäckliga ut. Ja. Jag springer till vårt nya hem. Springer som jag aldrig gjort någonting annat i mitt liv. Nej, men vilka små nallebjörnar! Hej, hej! Jag skiter i er nu. De går aldrig likadant som när man testar varelsen. Animationerna blir lite annorlunda. Eller väldigt mycket annorlunda. Oj, de där är sura. Jag har inte gjort något! Jag har inte gjort något! Åh, måste jag runda? Jag måste runda hemmet. Runda hem. Nej! Nej, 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 nej! Åh, jag vill ju bara gå hem! Allt jag vill göra är att gå till mitt eget bo. Vad fick du? Klicka där så kan han gå själv. Nu slipper jag hålla in. Så kan jag leta efter massa... Där uppe. Alltså, där står en massa gubbar. Nej, det vill jag inte gå till. Jag tar den sen. Jag tar den sen. Här är mina vänner. Hej, hej. Och en massa grejer. Nej, det fick jag inte ta. Hugga bugga, hugga bugga. Höja, höja. Hurra! We did it! We did it! Du har gjort anspråk på det här boet. Stammarna bytta, eller? Mm. Vad är det här då? Här är en stor grej. Det måste vara något jättebra.
jättegullig. Sådär då. Då har jag alltså migrerat till ett nytt boende nu. Och som det ser ut nu så är ju avsnittet slut också. Så därför tackar jag för mig. Så ses vi i nästa avsnitt. Då jag ska utforska mer av den här planeten. Och växa upp mig till en betydligt större karaktär. Och kanske inte ha kaktusar på fingrarna längre. Så vi ses i nästa avsnitt. Goodbye!